Jag är fortfarande i samma område som förra videon när jag flög luftballong. Men i denna videon så ska vi besöka lite laguner, tror jag. Så har de en festival. En lokalfestival här. Som vi ska besöka om några timmar. Om några minuter i videon förmodligen. Så häng med på en dag i Vang Veng i Laos är jag fortfarande. Om ni missade förra videon så flög jag luftballong. Det var en väldigt häftig upplevelse. Det har jag aldrig gjort förut. Men nog pratat om luftballong. Den finns i på min kanal här nere om ni vill se lite luftballongsäventyr. Men nu kör vi skoter, laguner och festivaler. Det ska vara raketer och grejer här. Så häng med! Då är det ju tankning, det första vi ska göra som vanligt när vi hyr en skoter här. Ja, så tankning är på programmet. So cool. Oh my god. That's so cool. Kommit till den klassiska motorcykeln som man har släppt upp här. Det var ganska lång här, det var jävligt kuperat. Och lerigt som fan. På en god vy. Men vi såg ju, jag tror vi var där. Igår, eller ja, i förra videon och det flög luftballong. Nu ska vi se om man kan få ett foto på den här motorcykeln. Eller vad? Sen går vi ner, sen så försöker vi ta oss den här festivalen, tror jag. Jag klarar mig ner. Men jävla vad leder. Nu förstår jag varför man kunde hyrt skor här. Det skulle jag rekommendera. Att nu hann jag ju prata av mig innan jag började filma. Ja, jävla vad leder det var. Men om ni ska hit så skulle jag rekommendera att hyra skor. De här skorna. Skulle jag rekommendera. Det sa de ingenting om när jag kom, jag såg inte det. Jag var så ivrig att komma upp.
Men nu är vi klara med den utflykten. Då är det nästan halt. Får vi se vad det blir. Kanske festivalen eller något. Åka förbi och kolla. Annars kan det bli ett vatten. Ja, då kliar vi oss lite i huvudet. Nu är vi på festivalområdet. Se hur det kommer att sluta. Klockan är ju bara typ 20:01 eller något. Se hur de verkar taggade då. Eller de från Laos. Se hur... om det, det ska vara raketer och grejer, vet du. Ja. Vi ser vad som händer. Jag har parkerat dem med moppen på ett ställe någonstans där borta. Det kostar 10 kronor. Här är de. Ja, då är vi inne på festivalområdet. Ja. Nu letar vi, ska vi nog leta efter mat det första vi ska göra, va? Det ska bli spännande. Nu är vi i någon så här, någon folkets park, fattar jag som att det här är. En helig gammal folkets park. Det saknar vi ju hemma i Sverige. Vi har ju det här, men de börjar ju försvinna i Sverige också. Tyvärr. Ja. Men nu, nu är det fest i Folkets park i Laos. Party, party! Party! Ja, vi se. Se vad det händer. Det är gud att de är taggade eller vad? Dinosauriepark kanske är lite mer. Ja. Men ska vi leta efter mat då, gott folk?
Det är en riktig familj på så här. Tävlingen går ut på vem som är bäst raket. Och där avfyrar de. Och där ser man. Ja, så man bara så. Kulisat tidrong kulisat meke dasapkan. ครับสําหรับบริษัทที่ครับมีต้องไฟของทีเกสขึ้นสู่สื่อจึกขึ้นสู่เสียดฟ้าเนาะของบริษัททีเกสเนาะให้การสุขโยอุปสรรคสรุปเนี่ยเอาฝากทีนึงฝากทีนึงกดกาความปลอดภัยเอาสตาร์ทอีกมา1ฝากทีนึงเอา5 4 3 2 1 บัวได้เนาะสําหรับปาร์ตี้นึงปาร์ตี้นึงก็คือทีมงานขายรถพี่น้องเนาะกาเกียมเป็นหอกที่2ส่วนกาทางด้านสภาพเทคนิคเอาสหายตัวเนาะกาเกียมทีมงานเนาะปาร์ตี้นึงทีมงานขายรถเฮาเนาะเอากาเกียมขาสหายตัวเอาประมาณ5 4 3 2 1 ครับพี่น้องเนาะเป็นบ้างไฟ12 กิโลขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วบ้าปัจจุบันนี้ขึ้นได้จบได้งามเนาะขอให้ได้ครับตกขับใจขึ้นยงยงบนลงจากเหยื่อขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่ใส่ตัวเลยอยู่แทบลิงก็ไม่ให้ได้ทีเด็ดแล้วสมมติเป็นราคาเยอะสูงก็สกับรอบรีฟรอ ขึ้นมา ตัวเทียบฟาร์มทีนึงมาระบอตัวเทียบห้างทีนึงมาระบอความปลอดภัยระบอฟาร์มทีนึงยังถามนิดเดียวมาทีนึงมาที่2 5 4 3 2 1 ปูนาคาปูนาโคปูนาคาปูนาโคแล้วก็ปูทันทีเนาะยังบ่มีลูกพ่อพาเก้าซะนั้นเนาะเอาปัจจุบันนี้สําหรับปาร์ตี้นึงเตรียมขึ้นไปปาร์ตี้ปีฟังไฟยักษ์ใหญ่เนาะต้องทําทีมงานบ้านดอนแจงจันทร์ก็มีตอนทางที่5ทั่วแล้ว
Thank you.
ถือว่าเป็นทีมงานขอบคุณใจน้องน้องทีมงานวันนี้บอกขอให้ประดับความยินดีแห่งเป็นรอบแรกแห่งปันเนาะกูลาเทีมงานบ้าบูกระบี่ไปดิทีมงานสายเกลียว